Jag heter Sara Maxons och jag jobbar som innovation manager på ICA. Och där ser vi mycket på framtidens mat och vad vi ska äta i framtiden. Så därför är det jätteroligt att vara här och vara ordförande i marknadsjuryn. Inom marknadsjuryn så tittar vi på två stora huvudområden. Det är dels marknadspotentialen och innovationshöjden i produkten. Men det är också jätteviktigt att sätta en produkt som konsumenten kommer att uppskatta. Så att det finns långsiktigt potential för produkten på marknaden. Nu har vi lyssnat på alla bolag som har pitchat. Och nu sitter vi och överlägger och väger deras olika produkter mot varandra. Diskussionerna är väldigt livliga skulle jag säga. Vi är en marknadsjury om 4 personer med lite olika bakgrund. Så vi väger våra olika perspektiv och försöker se vilken produkt är det vi tror mest på och vilken som har högst potential.